I sommar är jag övertygad om att vi kommer få skratta gott eftersom folkkära skådespelare och komiker tolkar den klassiska farsen Trassel. Det handlar om en förbjuden romans mellan en minister och hans partisekreterare, men också om skräcken för ryssen på det tidiga 60-talet. Och vi har med oss två av huvudrollsinnehavarna, Sus Eriksson och Robert Gustafsson. Välkomna tillbaka igen. Tackar. Den är ju satt upp många gånger i Sverige, men det är ju en del kanske har missat handlingen ändå. Ska vi dra den för de som inte hänger med? Sussi, berätta om din roll. Robert, ta den korta versionen, tack. Nej, men vår Sveriges försvarsminister åker till ett hotell och sätter det politiska ansvaret i händerna på mig, som är hans assistent. Och åker han till hotellet för att träffa den här damen. Och det är bara det att det hittas en person i rummet, hotellrummet, som inte ska vara där. Som inte de får liv i. Han saknar puls. Och där börjar problemen, så att säga. Och får jag naturligtvis rycka in och försöka lösa det tillsammans med min chef, försvarsministern. Och det blir trassligare och trassligare. Man kan väl säga att du får städa upp i stort sett allt. Ja, allting. Ja. Jo, som vanligt. Ja, som vanligt. Här. Och vi ser på bilderna att den är inte förlagd i nutiden. Utan nej. 64. Nej, 1964. Du har föddes faktiskt. Grattis, kanske. Ja, tack så här i efterhand. Jätteskott. Men är det en anledning till att ni vill spela lite så här, när vi har backat bandet? Ja, men dels alltså, när man har spelat klassisk komedi har vi gjort förut, och det är lite mer så här spanska flugan och såna där, då är det med stora hattar och kjolar och det är mycket trevligare att titta på. Alltså kläderna är så mycket vackrare och det är riktiga västar med guldklockor i fickan och cigarrer och så här, liksom gamla svenska filmer. Eller sekelskiftet 20-talet, 30-tal, 40-talet har vi haft, men engelsk fars, ut och in i dörrar fars, då är det ju vill man komma bort från mobiltelefonerna. Mm. För de skulle lösa ganska mycket av handlingen och pjäsen skulle bli väldigt kort om man hade med mobiltelefonen. Mm. Och det är inte så kul heller att liksom visa upp ett liksom inlägg. Varför Insta. Skickar du inte bara ett mess, skulle man kunna säga. Jag gjorde det, såg du inte det? Ja. Nej. Ja, men nu ser jag, och så är det pjäsen slut. Men du sa just det uttrycket som jag tycker beskriver farsen, in och ut teatern. Ja. Hur kommer det sig att det fortfarande fascinerar så många och underhåller? Jag vet inte, för att det är underhållande. Det är ju roligt att se folk liksom i förvecklingar och lösa problem. Folk som kämpar. Ja. För sitt liv. Ja. Det är det. Farsen ska ju liksom spelas väldigt mycket på allvar. Att man verkligen är utsatt. Titta på ett avsnitt av Pang i bygget till exempel. Så sliter han ju som ett djur för att liksom verkligen täcka upp att det ska fungera. Mm. Och gör man det tillräckligt hårt och länge och så blir det väldigt, väldigt roligt till slut. Här ser vi tidigare föreställningar. Dock inte Trassel. Men ni har ju båda tidigare spelat olika uppsättningar i farsens kostym. Ja. För er, om ni tänker bort publiken, varför är det så spännande för er att ta er an den här teaterstilen? Nej, men jag tycker att det är en väldigt, väldigt rolig form. Och sen är det här med sommarteater, tycker jag. Mm. Är så otroligt roligt. För allt kan ju på något sätt hända. Inte bara i pjäsen, utan det kan ju komma en mås och det kan komma ambulanser och flygplan och vi har haft en mås på scenen till och med som, som vi började gå på scenen och tog över all fokus. Då måste man ju försöka ta in det på något sätt. Men kan du göra det? För samtidigt bygger ju farsen så mycket på exakta repliker. I farsen är det väldigt olyckligt om det kommer i en fars. Men i en liten, kanske mer klassisk komedi, då funkar det ju. Då tror inte folk att hänger på dörrhandtaget och ska in på ett speciellt stick, som vi säger. Men det har faktiskt hänt med måsintrång och stormar, plötsliga regnfall har också hänt då och då. Förra sommaren var ju brännhet, men jag hoppas på en sån också igen. Ja, men svensk sommar kan ju bjuda på allt väder. Ja. Allt väder, oh, ja. Så är det ju. Men är det så att ni kör oavsett? Ja. Vi har spelat i orkanen när halva Småland blåste sönder. Och Ölandsbron stängde och man fick inte gå ut och brandbilarna var ute och såg ner träd och allt sånt där. Lås bilar, då spelar vi dubbla föreställningar faktiskt. Från Krusenstjärnska, då kör man ändå. Publiken blåser bort. Ja. Men vad är det som händer där när man kommer till utomhusscenen? Förutom då att det är väder och vind, är det något mer som... Nej, men det är det att publiken deltar ju på ett helt annat sätt. Jag brukar säga att det är barnteater för vuxna. Alltså när barn skriker, björnen är bakom dig, eller är engagerad i handlingen. Just det. Så ibland kommer det i kommentarer, ja, det fick du din jävel, eller ha. Alltså de deltar på ett annat sätt i och med att det är ljust fortfarande när vi börjar. Och andra akten så blir det mörkt och scenförbilden förändrar sig. Och man är med på samma resa. Man konkurrerar om ljud från måsar och bilar och väder och vind och sådär också. Att man liksom...
det är vi och publiken tillsammans som skapar stämningen. Mm. I en teatersalong så släcks ljuset och så är man väldigt ensam där i mörkret. Och sitter och prasslar mina påsar sådär. Här är man liksom med på ett helt annat sätt. Är det en extra nerv också med just farsen och det här? Det är ju uppbyggt som ett matematiskt problem. Mm. Att det måste vara exakt rätt repliker. Det kräver väldigt mycket precision av er. Ja, det är ju, tycker jag, roligt i reparbetet. Att verkligen liksom, vänta nu, har jag sagt, vet jag att han är inne i sovrummet? Mm. Och just där är det ju en matematik att förstå hela vägen. Mm. Så det är ofta att vi hamnar i de situationer att vi, vänta nu, nu måste vi... Ja, och alla dessa lögner. Är han fortfarande min bror eller är han din halvbror? Just det. Vad har du sagt för honom? Vem är han för honom? Ja, han tror att han är din bror, men jag, du tror att jag är hans... Alltså där, man måste reda ut det. Det är trassligt helt enkelt. Ja, det är trassligt. Ja. Och ni, jag såg på er regissör, Edvard Afzeléns Instagram, att nu har ni börjat med repetitionerna. I måndags, ja. Och det här blir ju er samma, eller återkomst som du, kan man säga. Ja. Ni har inte stått på samma scen i en föreställning sedan tidigt 90-tal. Mm. Ja. Ja, det var 90-talets början. Ja, det var det. 91 eller 92. Ja, det var väl, ja, det var tidigt. Ja. Liksom, det var tidigt. I våra karriärer. Ja. Och så. Mm. Ja, men nu får vi göra det igen. Äntligen. Ja, är det så? Mm. Att det är äntligen? Ja, det är det. Det går i cirklar. Så här. Ibland får man jobba med någon kanske 4 år i rad och sen träffas man inte på 10 år. Och sen... Mm. Ola och jag, vi har ju jobbat jättemycket ihop. Ja. Micke Tornving är ju någon som jag också möter nu som jag inte har mött heller sen i början. Det är vår debutant överhuvudtaget. Ja, det är det. Han har inte varit nere i Kalmar tidigare. Nej, och inte, jag tror inte att jag spelar sommarteater heller på det sättet. Nej. Men jag vet, när Susie gästade dig på Snusk och Rockafton så introducerade du henne som att hon är så ful i munnen att hon måste sköljas med solarvätska. Okay. Det låter som att ni kan ha ganska härlig jargong tillsammans. Ja då, absolut. Ja. Nej, men det är en härlig... Alltså, sommarteatern är ju som att man jobbar på kvällen och leder på dagen. Det blir som en slags kollo eller någon slags sommarvistelse på, när man var barn på något sätt. Man vet man har det där sommarjobbet man ska sköta och sen så är man ledig resten. Vad händer bakom kulisserna då? Mycket. Det är mycket bråk om bajamajan och det. Ja. Ni ändå hänvisade till dem ni med? Ja. Vi har en egen bajamaja faktiskt. Ja. Ja. Mm. Men är det så att man kommer varandra väldigt nära när det är sån här sommarteater att ni spelar på ett och samma ställe? Ja, det skulle jag nog vilja säga att man gör. För man spenderar så mycket tid tillsammans. Och man sitter ju och ser ut som man gör, tyvärr. Ja, just det. Ibland. Man har väldigt konstiga kläder på sig. Ibland är man halvnaken och måste äta lunch och sådär. Så att det ses ju krav på... Man får inte ha stora liksom, ambitioner på att framstå som tjusig eller så. Nej. Men det är kanske där på botten man hittar varandra. Ja, det är ofta det är så. Ja, så är det. Och det går ju bra, förstår jag. Många, förutom ni som är intresserade av den här premiären. Mm. Ni fick ju förhandsinformation där om att biljetterna går. Ja, vi släpper extra föreställningar redan nu. Så att, det verkar som folk vill ha roligt faktiskt. Och jag tror det är så. Oavsett. Och just farsen i det här liksom, temat så är det liksom, jag tror att det är lite, folk är lite svältfödda på att få skratta ut ordentligt sådär. Det tror jag också. Det behöver vi. Ja, verkligen. Ja. Tror ni att de eller ni har roligast? Förhoppningsvis de. Ja, det hoppas jag också. Ja, annars är man som en guldfisk, man glömmer bort varje gång. Men vi upprepar ju samma sak. Och just farsen blir man ju väldigt exakt också. Så det ska vara väldigt exakt. Varje publik har ju rätt till samma föreställning, så att säga. Det ska ju inte vara halvdåliga en onsdag och jättebra en fredag. Utan det ska ju vara jämnbra hela tiden. Mm. Så att för oss är det väldigt mycket som att spela samma konsert om och om igen, så att säga. Men gå efter noterna hela tiden. Men det är svårt att hitta inspirationen då och peppen varje gång. Nej. Det måste vara samma. Nej, det tycker inte jag. Nej. Och sen, nej men det är ju det där med publiken är ju superviktig. Och höra så lätt och, nej men så är det ju. Då hoppas vi att de orden går ut till publiken så att de är engagerade när de ser trassel på Krusenstjärnska teatern i Kalmar från 27 juni. 27 juni. Susie och Robert, tack snälla för att ni kom hit. Tack så mycket. För er skulle hoppas jag på en bra sommar. Tack. Ja.